Low poly modeling. Då ska vi bygga den här papplådan och bilden har jag hämtat ner via uppgiftsdokumentet. Börja med att gå till Maya och till Project Window och gör ett nytt projekt. Low poly modeling kallar jag mitt och tar accept. Så, och så tar jag även och i Maya Project Low Poly Modeling Source Images så stoppar jag in även både den här papplådan och texturbilden på lite wellpapp då, så vi kan använda för att texturera den där. Och då ska jag bygga en låda och jag ska göra den här lockvikningen och jag ska göra ett hål här och så ska den textureras och så vidare. Så jag börjar att skapa en kub. Trycker F för att zooma in på den. R för Scale Tool och så skalar jag den lite i sidled och så kan jag titta då och då på så att jag får ungefärliga rätt proportioner som jag bedömer. Så där tycker jag att den ska vara. Jag går till, jag kanske ska direkt förresten spara den här scenen. Så low poly version 01. Så där. Gå till modeling menu. Gå på mesh tools och tar insert edge loop tool. Och så klickar jag på ett av hörnerna och innan jag släpper så drar jag den till rätt ställe. Så där. Kanske att jag ska flytta ner den. Jag tar W för Move Tool. Så där. Så. Högerklickar över den och väljer Multi. Om jag väljer Multi så kan jag då välja flera olika. Så vad jag nu håller med över med muspekaren så kan jag välja både vertex och edge och face. Och så väljer jag det här första facet och så tar jag, håller in shift och så håller jag muspekaren över nästa, den edge i ovankant och shift väljer den. Och så går jag på edit mesh, wedge och så går jag till options och tar reset settings. Och då kan jag få, om jag aktiverar den, så ser det ut på det här viset. Det blir alltså en vikning uppåt och i fyra sektioner, fyra divisions. Och i det här fallet så har den då vikit upp sig 90 grader. Så ångrar det där. Och så ställer jag istället här 10 grader tror jag blir lagom. Och det räcker med en division. Vi ser om jag får skriva det. Så. Och så tar jag apply. Det var svårt det där. Nu blir det rätt. Så. Och så gör jag samma sak på kortsidorna. Den. Och så skiftväljer ovan edgen. Och tar apply. Den. Och skift. Den övre. Apply. Så. Kan jag gå edit reset settings och stänga det där. Så. Högerklickar över. Väljer face. Och så väljer de här två och de tar fyra för wireframe för att checka att inte fel har blivit valda och så trycker jag delete, siffran 5 igen och så vill jag connecta de här, håller jag in höger musknapp, väljer vertex och markerar den här, zoomar in lite grann, tar W för move tool och så vill jag flytta den här i Z-led ut till hörnet här. Och då kan jag alltså markera den pilen. Jag håller in V för point snapping. Och så trycker jag mittenmusknappen över den punkten som den ska då snappa in till. Så. Och så tar jag nästa. Den. Och den ska då
i X-led V och så mittemus klickar jag dit. Så. Och så gör jag samma sak här. Den i den ledden V mittemus klickar mot och så får jag deselecta, tar jag den och så V och mittemus klickar mot den där punkten. Så. Markerar allihopa och så går jag på Edit Mesh, Merge. Så. Då har jag gjort den här vikningen. Sen så vill jag skapa den här kanten här uppe. Så då går jag på Mesh Tools och tar Multicut. Och så klickar jag uppifrån vertexen och så ner dit och så och så trycker jag enter. Och så tar jag selection tool, håller in högermusknapp, väljer face och så tar jag bort de här tre facesarna, delete, högermusknapp, väljer edge och så tar jag den där, den kort sidan, om jag nu får välja den. Så, den. Gå på mesh, Edit Mesh, Extrude. Och så flyttar jag ut den här en bit. Så där. Och tar Move Tool, W, håller höger musknapp, väljer Vertex. Och så väljer jag den ena utav dem. Så selektar den i mitten och så tar jag V igen för point snapping och så tar jag tag i den här och drar upp till hörnet. Och den där, V, och så tar jag tag i den och drar upp dit. Så. Väljer edge. Tar jag den här inre edgen och gör den till extrude. Flyttar ner den lite så, jag kan skala ihop den lite, så där. Tar jag move tool. Och så på samma sätt väljer jag vertex, tar jag den, V och tar tag i den och snappar ner hit. Och den, V, tar tag i den med vänster musknapp, drar ner dit. Så. Och på samma sätt här vill jag göra merge. Så, då har jag gjort den vikningen. Så. Och sen ska vi duplicera så att, eller göra en mirror så att det hamnar på andra sidan. Och inemellan här så vill jag nu göra det här handtaget. Höger musknapp, face, väljer den här sidan. Edit Mesh, Extrude. Skalar. Något i den där stilen. Flyttar upp den lite grann. Så, kan jag tabba tillbaka, kolla på bilden. Den ska vara lite smalare. Så där kanske. Så. Högerklickar. Väljer Edge. Väljer den här edgen. Går på Edit Mesh. Och tar Delete Edge Vertex. Så. Sen så. För att göra en liten rundad kant så behöver jag fler vertex här. Så då går jag på Mesh Tools. Och så tar jag Multicut igen. Och så gör jag en cut därifrån till dit och tar enter och så tar jag gör en till därifrån och dit, enter. Så. Och så går jag ur verktyget till selection tool eller till move tool och så tar jag face och så väljer jag de här tre och trycker delete. Högerklickar över, väljer vertex. Då har jag två på vardera sida. Så kan jag ta R för Scale Tool. Så skalar jag isär dem lite grann. På det där viset kan jag då skapa den där handtagsformen. Så. Går upp till Object Mode. Kan vara läge att spara. Save Scene. Så vill jag nu splitta den här mitt i tu så att jag kan göra en mirror. Och ett bra sätt att gå på Mesh Tools, Insert Edge Loop Tool, Options. Och så tar jag Reset och så väljer jag Multiple Edge Loops men väljer bara en.
Och då kommer den automatiskt hamna i mitten om jag klickar på någon av de här längsgående där. Så. Tar Reset Tool och stänger Tool Settings. Högerklickar, väljer Face och så väljer de här, delitar. Går tillbaka till Object Mode. Går på Mesh, Mirror Geometry, Options. Och så som jag byggt den nu då, så vill jag göra mirror längs blå, alltså Z-axel, och det är i minusled, så Z minus, mirror. Så väljer Edge, dubbelklickar så att jag väljer hela loopen runt. Gå på Edit Mesh, Delete Edge Vertex. Så markerar den i Object Mode, gå på Edit, Delete by Type History. Och så kan det vara läge att ta Save Scene As. Så sparar jag som nummer två. Så. Sen är det dags att UV-mappa. Håller jag höger musknapp, väljer Face. Jag kan faktiskt lägga en UV-editor i det här fönstret. Så jag går till UV-editor här. Så. Så ställer jag mig lite ovanifrån och väljer de tre face som hör till framsidan. Och så går jag på UV och Planar, Options. Och så om jag tar Reset Settings, så vill jag Keep Image Width och Height Ratio. Och så vill jag göra det från röd, så X-led. Så tar jag Apply. Drar den där på en gång lite åt sidan. Gör baksidan. Så. Det är också X-led. Flytta ner den så. Jag tar ovansidan. Och det är från Y-axeln. Flytta den sidan. Och så tar jag undersidan. Och på samma sätt. Så. Och så är det sidorna kvar. Väljer dem och då är det från Z. Apply. Flyttar också den. Och så den sista, det är den där. Apply. Så. Och i UV Texture Editor så aktiverar jag Shaded UV genom att klicka här uppe. Och så dimrar jag dem lite. Eller dimmar bilden som sen kommer vara där. Så, och då kan man se att tre av dem är rättvända och de som är röda, de är då felvända. Det är för att de är då projicerade från motsatt håll vad polygonen har sin, vad den riktas mot. Då. Så då får jag vända de här. Så då väljer jag UV, väljer den, går på Polygons, Flip, Options och så ser jag till att ta Reset Settings så att det står Horizontal. Så tar jag Apply. Och så tar jag nästa, apply, och den, apply. Så. Och sen så öppnar jag Hypershade. Skapar ett material, en Lambert som jag mitt och mus drar hit ut. Och så scrollar jag lite ner och väljer en checker. Där, mitt och mus drar den ut. Så. Och det är bara för att jag ska kunna se att den har blivit jämnt texturerad då. Så då tar jag checkern, out color, drar och släpper på color på min Lambert. Markerar Lambert och så skriver jag box shader. Det är en box den där. Och det finns en nod som heter Place 2D Texture som hör ihop med checken. Den kan jag markera. Och så där det står Repeat UVs kan jag skriva ett högre tal, typ 10. Då kommer de bli mindre de här rutorna, så att då blir det också lättare att se huruvida det är olika, eller liksom lika stora. Kommer synas strax här. Markerar den, trycker höger musknapp, väljer Assign Existing Box Shader och så siffran 6. Och då kan jag se här då, några saker. Dels så är UV-mappen då olika, den är inte
proportionellt lika stor, för det är mindre rutor på sidorna än på framsidan. Och så är det då en typ av stretching här under till, eftersom projektionen är rakt framifrån då. Så det måste vi rätta till. Och göra så att de blir lika stora. Det är bara att välja vilken vill jag utgå ifrån. Och nu väljer jag, eftersom ovansidan, undersidan och fram- och baksida verkar ha samma proportioner, så ger jag mig på de här sidorna. Så jag väljer UVs på dem. Tar R för scale tool. Så ställer jag mig så att jag ser bra. Och så skalar jag tills jag tycker då att det stämmer något så när. Så. Och för att rätta till att det då blir stretchat här under i den här vikningen. Jag skulle till och med kunna ändra här på Place 2D Texture att jag tar ännu mindre. Kanske det syns tydligare. 20. Så. Då kan man ju se här att den här projektionen här, att det är rakt framifrån som en projektor, att det blir den UV-mappen kommer att stämma. Så då väljer jag UVs och så ser jag att det är den här, det är den, kontrollerar att det är den som blir markerad. Så räcker det i det här fallet att jag tar bara de som är runt vikningen här. Markera bara de UV-punkterna. Gå på Polygons, Unfold, Options, tar Reset Settings och tar bort Pack. Och så tar jag Apply. Vi ser, nu vart det fel då. Då ska vi se vad vi kan göra. Jag markerar den här och så tar jag Edit, Delete by Type, History. Så. Och ännu en, tar vi den, går på Polygons, Unfold ska det vara. Ja, det där ville den inte. Då tar vi och gör så här istället. Vi kan gå på den som heter Legacy. Unfold 3D, det är den som brukar funka bra, men vi kan också välja Legacy och ta Reset Settings. Så, och då har vi några inställningar här. Pin UVs, så att man låser fast de som då är unselected. Så här, de som inte är valda, de ska inte röras. Och så kan vi ta Unfold Constraint Vertical. Så där. Och då kan vi se här under att då blir projektionen, man såg ju den vecklades ut där. Så gör vi samma med de här. Jag väljer försiktigt dem. Och så tar jag på samma vis. Så. Kollar här. Vi ser jag på den här. Så. Och den där, och då ska vi välja horizontal, så. Så går vi runt på andra sidan, tar vi nästa, den där, dem, och då är det vertical, apply, och kanske inte ens behövs, men vi tar den där, den här vikningen här uppe. Och tar horizontal. Så. Så där. Tar close. Och nästa steg här då. Det är att flytta ihop de här. Så att alla ryms. Inom den svartvita rutiga. För det är där som kommer vara bilden sen. Så jag tar W för move tool. Flyttar ihop de här. Så, och den
och den här, typ så där. Och så väljer jag allihopa och så flyttar jag in dem i mitten. Och så tar jag R för Scale Tool och så skalar jag dem proportionellt. Så jag väljer den här skalningen i mitten. Flyttar ihop Move Tool tills alla ska då rymmas inom den här rättighet. Men vad, ja, men finnas med. De ska ta så mycket textur ut som möjligt. Men helt och hållet rymmas det. Sådär. Så, och nu vill jag ta en bild på det här så att jag kan gå med det här till Photoshop och så kan jag då texturera min låda. Så då går jag på, jag sparar förresten, Save Scene. Så går jag på Polygons i min UV Texture Editor, Polygons, UV Snapshot. Så. Och då vill jag att det ska vara size 1024. Och så kommer bilden hamna här i Projects, Low Poly Modeling, Images. Och den kommer heta Out UV. Då är jag OK. Så går jag till Photoshop. Så öppnar jag den här bilden, Open. Gå på My Documents, Maya, Projects, Low Poly, Images. Och så väljer jag min Out UV. Kontrollklickar på thumbnailen här nere och väljer här och så gör jag då här Create Fill or Adjustment Layer, så jag klickar på den och gör en solid color och väljer en gräll färg som är bra att markera med, och då kan jag slänga mitt originallager och sen så tar jag File, Place Embedded. Och så går jag upp och tar under Source Images där jag har lagt min pappbild. Så. Trycker Enter. Så placerar jag den här under. Så. Och så kan jag vrida och vända den här nu då. Så att den passar på ett sätt som jag gillar. Så nu med cardboarden markerad så tar jag Ctrl T, håller in Shift och roterar runt den. Så. Zoomar ut. Så där. Så tror jag det passar de här två framsidorna. Jag gör förresten en kopia här. Så. Jag kan flytta den. Där. Och så på de här uppe så gör jag ytterligare en kopia. Och det är då den här. Jag vill släcka de andra så att det är Ctrl T eller Edit Free Transform. Håller in Shift och roterar den så. Så flyttar jag upp dit. Så. Trycker Enter. Så väljer jag de där två. Så. Sparar det här genom att ta Save As och under Source Images så skriver jag Box Texture så, och då stoppar jag det som en PSD-fil, alltså i lager. Deselektar den här UV-markören och tar File Save As och väljer en targa, och det är den som jag använder i Maya. Box Texture, targa, Save. Okej, okay. Sen så går jag tillbaks till Maya, öppnar UV Texture Edit, Hypershade, där jag då har mitt material Box Shader, och jag behöver inte ha min checker längre, så jag markerar checken och den här Place to the Texture Node, trycker Delete.
Och så scrollar jag ner lite grann och väljer istället en file. Mittenmus drar ut den. Så, och istället då så väljer jag nu Out Color på min file och connecta med Box Shader Color. Så. Och så markerar jag filnoden och browsar här efter Box Texture Targa Open. Så. Så där. Och hade jag egentligen kunnat haft en annan typ av textur som var lite mindre sådana här pappvikningar. Nu får den vara sådär. Så, nu är den texturerad. Och så vill jag göra en liten skuggning till den här. Så jag passar på att spara. Save scene. Går till rendering menu. Gå på Lighting Shading och Batch Bake Mental Ray Options. Gå på Edit Reset Settings. Och så klickar jag på Use Bake Set Override. För det jag kan göra då är att jag kan den lilla skuggning som borde bildas här under den här vikningen, den kan jag ju liksom tillverka den skuggningen och lägga den i texturen så att den syns hela tiden. Och då väljer jag här under Color Mode Occlusion. Och Occlusion Race, det är då hur många strålar som den använder. Och man kan experimentera lite grann, men man använder alltid då 8, 16, 32, 64, 128. Så vi ökar på det med till 128. Och det vi vill... Vi vill ha samma upplösning, så 1024, 1024, så att det stämmer överens med det andra. Number of samples, vi kan låta den för tillfället vara, men om det blir dålig kvalitet kan man öka den. Och fill texture seams ökar vi till 3. Och så tar man convert and close. Ja, man måste markera den här. Går vi tillbaks igen. Batch Bake med lådan markerad och så tar jag Convert and Close och då kommer det ta en liten stund för den här att rendera och lägga på bilden och det kommer bli en vit bild med skuggningar där Mental Ray väljer då. Och desto fler detaljer som finns på den här, desto mer skuggställen kommer det också bli då. Så, och då deselektar jag den här. Och då kan man se den här skuggningen i vikningen här under. Och den där bilden vill vi ta med oss och lägga på själva texturen. Så då går vi till Hypershade. Och väljer den textur som den nu har tillverkat. Och så går jag på här, In and Output Connections. Så. Det finns ett material alltså som heter Lambert 3. Och till den så finns det då en TIFF-fil. Som vi kan leta efter här i browse-fältet. Då. Att... Den har lagt sig i Render Data, Mental Ray, Lightmap, Baked, Lambert heter den där bilden. Så går jag tillbaka till Photoshop och så går jag på File, Place Embedded och så går jag upp till Render Data, Mental Ray, Lightmap och där har jag min Baked Lambert och så tar jag Place. Och enter. Och den hamnar ju precis korrekt då eftersom det var samma storlek på den där som på texturen jag gjorde. Och med den här lagret valt så väljer jag att lägga den multiply. Så. Oj. Zooma in lite grann så kan jag se här att om jag tänder och släcker den där så
har den då lagt skuggning på rätt ställen. Så sparar om den här file, save as, och så lägger den i source images, targa, box texture, så sparar jag över den där, replace, yes. Sparar den här PSD-filen också, så går jag tillbaks till Maya. Tar fram min box shader, in and output connections. Så, och väljer den här targa-filen, och nu har den redan laddat in den, men jag kan också hämta den igen då, om det är så att inte Maya laddar den självmant. Och så lägger jag på den genom att highlighta här, högerklicka, välja existing material box shader. Så, ta bort gridden. Så, då har jag gjort den low poly-modellen.